I det här avsnittet ska vi bland annat snacka om hur du kommer igång med Swift. Vi kommer också gå igenom lite av grunderna i Swift. Och ett jättestort tack måste jag även rikta till er tittare och lyssnare som har skickat in lite bidrag till julklappstipset. Julklappstipsen, ja de sparar vi till slutet. Tjenare och välkommen till avsnitt nummer tre av podden Cykelsnack och Anna småkött. I podden snackar jag framförallt om cykel, men det kan ju även bli andra inslag. Det blir snack om både landsväg och mountainbike, men även om e-cykling. Jag som står här och snackar heter Kenneth Wilson och mig hittar du på Facebook, Instagram och LinkedIn med användarnamnet Kenneth Wilson SE. Du hittar mig även på Strava och på min hemsida kennethwilson.se. På hemsidan finns alla avsnitten snyggt samlade och där hittar du även mer information från de olika avsnitten. Podden finns som videopod på Youtube och som vanlig podd hos bland annat Spotify, Apple, Google, Stitcher, Tuning Radio och Podbean. Länk till hemsidans inlägg finns i program eller avsnittsinformationen. Vill du snacka med mig och komma med lite sköna tips och grymma idéer till podden så får du jättegärna skicka ett PM via poddens Facebooksida. Kollar och lyssnar du på Youtube? då kan du såklart kommentera videon. Jag kommer i första hand hålla koll på kommentarer som kommer in på poddens Facebook-sida och på Youtube. Och vad har hänt sen senast då? Ja, men vi har haft ett par sådana här sköna tisdags-swiftningar. Där vi har fått med lite nytt folk sådär. Vi snittar ju någonstans runt en 12-15 personer på de här tisdags-swiftningarna. Eh, som jag har sagt tidigare, ganska platta och sköna banor att cykla på med några inlagda spurter. Det är lite småkört via Discord och så. Eh, fantastiskt kul brukar det vara att peppa och trigga varandra ordentligt under de här passen. Så att tisdags-swiftningen, den brukar vara riktigt jobbig. Är det så att du är intresserad av att vara med? Är man då är det bara att hänga på Stroke Ride Swifters på Facebook. Där lägger vi upp mer information om när och var och hur man gör för att hänga med på de här tisdagsswiftningarna. Förutom tisdagsswiftning så har det varit ordföranderåd. Det är någonting som Grästorps kommun håller i. Det är samtliga ordföranden som finns i kommunens föreningar finns med. Där diskuterar vi bland annat vad som händer i föreningarna. Tipsar varandra om lite olika event och så. Men vi är även ett bollplank för kommunen. Det händer ju ganska mycket ute i våra kommuner och, och så och framförallt i Grästorp Där man nu ser en, en vidareutveckling av olika stadsdelar Vad ska hända med vår genomfartsled? Hur kommer den påverka Grästorpsborna? Vart kommer dragningen att ske? Det har ju för några år sedan snackats om en skitunnel. Nu verkar skidtunneln ligga lite på is just nu Så det kommer väl kanske bli något annat men jag pratar man ju ändå om någon form av arena så där pågår en hel del diskussioner. Tycker det är superbra att, att faktiskt kommunledningen går ut och ställer frågan till oss föreningar vad vi vill. Vad vill vi ha ut av allt det samarbete som vi har tillsammans med kommunen Tycker det är klockrent bra Det är ett, ett riktigt, riktigt bra initiativ av Grästorps kommun faktiskt Vi skulle ju varit på en Wahoo-kväll på Stampens cykel Sås också Men som ni vet nu i förra veckan förra veckan var det väl förresten Då var det ju jättemycket snö Och vi kom faktiskt bara bort till främsta strax utanför Grästorp Sen fick vi vända igen och åka hem det var, det var riktigt dåligt väder. Vi körde 40 km i timmen och det låg någon bil i diket redan en 7-8 km hemifrån. Så att där vände vi. Eh, det var ganska smart faktiskt får jag säga och, och åka tillbaka hem igen. Även om det var götröket. Vi hade ju allihopa sett fram emot det men det, det är faktiskt inte så jättemycket att, att göra. Dagarna efter det här nu så råkar jag ju faktiskt då bli sjuk också. Det, jag vet inte om det var berodde på, på den här utedagen där borta men jag blev sjuk så jag missade första swecup och kommer med största sannolikhet missa det här racet som går i imorgon. Jag spelar in det här nu när det är söndagen den 5 december och imorgon är det ju ett nytt swecup eh, som jag tyvärr kommer missa. skiftning eh, var jag med på lite grann så fast bara hängde med på Discord i lurarna för jag kunde då naturligtvis inte cykla eftersom jag är dålig. Eller var dålig och jag är fortfarande kanske inte sådär jättebra så men Jag hängde med inne på Swift i alla fall i tisdags Och det var, det var ju gött alltså, det, nu var det ju några till där som dyker upp på discorden, bland annat då eh, Johan Gustavsson, Anders Salin och eh, Nille Johansson dök upp där och Ja man kan ju säga så här att de här eh, De här gubbarna gillar ju att köta. En del tycker ju att jag gillar att prata en hel del och säga men eh, Alltså, det, jag vet inte fasen alltså. Det känns som att man är i lä med de här gubbarna. Framförallt när de här tre kommer ihop. Det är ju värsta hönsegården. Men, men jäkligt kul. Det är så gött att höra det här lilla tugget igen. Så att, är det är riktigt, riktigt, riktigt bra. Jag var med och lyssnade då på dem. Och jag satt och kollade även på, på Swecupen då när, före då. Den första deltävlingen där. Och kollade både på herrarna och damerna. Och det var ju verkligen superkul att få kolla på de här. Conny Björnehall och eh, eh, Anders Ek Mannen, myten, legenden och en grymt duktig cyklist De här två gubbarna de sitter och håller låda i tre timmar under de här sändningarna Vilket är fantastiskt bra De gör det riktigt, riktigt bra Så gillar man cykel och inte har möjligheten att vara med Eller om man nu är sjuk eller någonting så där Så tycker jag definitivt man ska gå in och söka upp Svenska cykelförbundet inne på Youtube så man kan vara med och kolla på de här livesändningarna. Riktigt, riktigt skoj var det. De här banpresentationerna nu som sker innan jul här nu då. Det är ju fyra stycken banor nu i, i Svekup som sker innan jul. De har gjort en liten banpresentation på ungefär 11 minuter in i poddavsnitt nummer två. Så är du nyfiken där så kan du glida in där och kika lite grann. Ja, vad händer då framöver? Ja, vi har ju lite grejer som, som faktiskt kommer komma nu inom kort här nu då. Det här poddavsnittet det släpps tisdagen den 7 december. Och imorgon onsdagen den 8 december så är det klädprovning i Bellmansalen i Kulturhuset i Grästorp. Då har StrokeRise sin årliga klädprovning inför kommande säsong. Det kommer vara möjligt att komma dit och prova de här kläderna mellan klockan 3 och 8. Bioracers Team Shop den är öppen som det är just nu. Fram till 20 december klockan 23.59. Och där inne görs ju alla beställningarna. Så även om man kommer på den här klädprovningen på onsdag så gör man ändå beställningen i den här Team Shoppen. Och det hjälper vi till med på plats om man kommer dit. Antingen gör någon ifrån Stroke det eller så kommer Anders Ek och gör det som är säljare på, på BioRacer. Kolla gärna in Facebook-sida eller hemsida för lite mer information där. Vad det är för tider och hur man loggar in i den här webbshoppen och så här. Så, så finns allting där. Annars är det jättebra om du bara hör av dig till, till mig eller någon annan i Stroke Rides styrelse så ska vi se till att ni kommer in på rätt ställe där. Ja, jag får ju en hel del härliga frågor om Swift vilket är superkul. Och det kan vara allt ifrån hur man tävlar till hur man gör träningspass eller hur man skapar gruppcyklingar. Det kan också vara hur man kopplar ihop Swift med till exempel Training Peaks för att få över sina träningspass från Training Peaks till Swift. I en serie på fyra delar så tänkte jag skulle gå igenom de grundläggande delarna i Swift. När du gått igenom dessa så är det som tur är inte fullärd utan det finns ju massor att lära sig om Swift till exempel om taktik i race. De senaste två, tre åren har antalet cyklister Alltså de har ju verkligen exploderat och många är taktiskt duktiga och starka. Vilket gör att just taktiken, ja, där är ju betydligt viktigare nu än vad den kanske har varit de tidigare åren. Först ut i serien det är Kom igång med Swift och är i första hand till dig som är nyfiken på Swift och undrar lite gärna hur, ja, men hur allt det här funkar. Du hittar även ett blogginlägg på min webb, kennethvilsson.se Där finns det en massa text och ett gäng bilder som förklarar att man lite närmare hur du faktiskt kommer igång. Jag har då tänkt mig en serie i fyra grundläggande delar. Kom igång som vi kör just nu. Det kommer vara möten, det kommer vara träningspass och det kommer vara tävlingar. Alltså meetup, workouts och races. Det är det vi kommer att snacka om. Och den här första delen det är ju den som kommer vara den som Jag tror i alla fall Kommer ta längst tid Delvis att göra i, i poddformat så här Men det är även den som kommer äta upp mest utrymme på hemsidan Och utrymme på hemsidan spelar ju inte egentligen så här jättestor roll Det blir ett ganska långt blogginlägg i alla fall kan vi säga Och det här med Swift nu då ja, Har du tillbringat någon tid med andra cyklister som du garanterat du talas om Swift? Det är ungefär 1,6 miljoner cyklister världen över som har loggat in i Swift. Det har registrerats över en biljon cyklade kilometer sedan starten 2014. Och Swift är världens ledande interaktiva träningsplattform där cyklister tränar och tävlar med och mot varandra med hjälp av videointeraktion. Swift erbjuder verktyg så att du kan bli en bättre cyklist. Både inne på trainern men även ute i verkligheten. Bland annat med hjälp av strukturerade träningsprogram. Swift då? Vem är det som använder Swift egentligen? Oh, det, är jag faktiskt, att det används av både amatörer och professionella cyklister. Både UCI och SCF, alltså internationella cykelförbundet och svenska cykelförbundet har eller har haft race och race-serier på Swift. Ska du köpa nya grejer så är det att rekommendera att man köper en smart trainer. Det går med hjälp av effektmätare och hastighetssensorer även att få en dum trainer eller rulle eller inomhuscykel att fungera med Swift. Men det är lite småknöligt och är inte rekommenderar om du ändå ska köpa nytt. Vad behöver du då för att komma igång med Swift? Ja, du behöver en cykel eller en smartbike. Och fixar du en smartbike ja, då kan du hoppa över det här med köpa en trainer för då sitter du alltihop i den smarta cykeln. Men Annars är det en, en cykel, en smart trainer eller smarta rullar som kan kommunicera med blåtand eller Ant+. Plus, och det gör de flesta nya trainrar idag. Pulsband, det kan du också behöva ha som kan kommunicera med Bluetooth och Ant+. Plus, och framförallt där om du vill börja resa och så. Och även när du kör en del intervallpass så är det bra att ha ett pulsband. Du behöver ha någonting att titta på också, eller hur? En dator, en smartphone, en surfplatta eller en Apple TV som kan kommunicera med Bluetooth eller N+ Det är det du behöver ha. Plus då givetvis ett konto på Swift. Av din trainer där måste du ju då även vara Swift-kompatibel. Via det här blogginlägget som finns på min hemsida där så finns det en länk som du kan ta som kommer in till eh, Eh, Swifts eh, support -sidor. och där ser du precis vilka tränare det är som söks. Men jag kan ju säga så här, går du och köper en eh, Elite-trainer, en eh, Garmin-Tax eller en wahoo trainer idag, då stöds de inne i Swift. Det kan jag nästan garantera, det vore väldigt konstigt om det inte gick. Då är det några riktigt gamla prylar som man pratar om där. Det är relativt eh, lätt faktiskt och billigt att komma igång med Swift. Som jag sa då, en smartphone, padda eller dator då de allra flesta. Det tillsammans med en smart-trainer då, de kostar någonstans mellan 5 000 och 13 000 så klarar man sig ganska bra. Vill du däremot få en lite bättre upplevelse kan det vara värt att satsa på en separat skärm kopplad till din enhet. Troligen så har du redan en cykel som du kan stoppa in i din smarta trainer och de flesta trainers ger även möjlighet att montera en mountainbike i sin vagga eller vad man nu ska kalla det. Dock så behövs andra däck om du väljer en träning där bakhjulet ska sitta kvar på cykeln. Jag har kört med en 29 tummare där med ett 28 tums resedäck på. Funkade klockrent. En sak där man ska ha med sig bara när man kör på en mountainbike. Det är när man kör race och sånt. Så är det sällan att utväxlingen kommer att funka helt optimalt. För när du börjar komma upp i hastighet in i racerna. Då kommer inte mountainbiken hänga med riktigt. Däremot så kan du ha en ganska stor fördel uppför när det är riktigt brant som det är upp till Radatornet Där det är en 16-17 procent och, och det är klart att där är det räck att kunna släppa ner ytterligare en växel jämfört med den cykeln som sitter i min trainer i alla fall. Men rent generellt kan man säga det att eh, mountainbikarna de trampar du ur när det går snabbt på platten vid race. Det finns ju en app också till detta då som du kan använda lite grann som en fjärrkontroll. Den heter Swift Companion Och den gör faktiskt sakerna mycket enklare och mycket roligare. Så oavsett om du har en dator eller om du kör det på padda eller om du kör det på en Apple TV. Så med companion appen i din telefon, ja då kan du faktiskt manövrera ganska bra den vägen i appen, den ger dig möjligheter till en kartvy Du kan även chatta, du kan göra Du kan interagera med andra swiftar och ge lite tummen upp och lite sånt här Så den är, den är klockrent bra Hur funkar Swift då? Vad kan man göra inne i Swift? Ja, man skulle kunna säga att Swift är uppdelat i, i fem ytor typ Den ena är en freeride ja, Där cyklar du egentligen fritt helt enkelt i en värld eller bana som du har valt du kan antingen cykla på mil eller så väljer du att köra lite mer fria intervaller som du kanske väljer att göra ute. Trainern här kommer att känna av när det blir en backer och då kommer det bli lite tyngre. Samma sak om du hamnar på rulle bakom någon så kommer motståndet att släppas av lite granna och du kan nyttja vindsuget precis som utomhus ute i verkligheten. Beroende på vilken bana du väljer så varierar ju kupering och liknande. Och med companion appen eller tangentbordet kan du välja att svänga när möjligheten dyker upp. Ytterligare ett alternativ det är ju workouts och det finns ju mängder utav förprogrammerade workouts inne i Swift som du kan köra. Allt från klassiska fyror till träningsprogram som sträcker sig över flera veckor. Passen har en tydlig förklaring och visar hur hårt du kommer att köra. Passen är effektbaserade och mäts i watt. Och ett tips är att göra ett FTP-test innan. Så att, du hittar bland, så att du hittar rätt bland alla de här övriga workoutsen som finns där inne. Det blir ju tokigt om du har en alldeles för lågt satt FTP. För då får du inte ut det du ska utav passet. Och samma sak om du har lite för hög FTP. Då kommer du få slita räva av dig. När du ska gasa på i de här. Så att göra ett FTP-test. Det är ju faktiskt ganska primärt. Jag ska återkomma till det om en liten stund tänkte jag. När du cyklar i workoutläget sköter din trainer motståndet åt dig. och Det är för att du hela tiden ska hamna på rätt nivå. Du väljer själv vilken bana du vill cykla på när du gör de här workouterna. Du får hela tiden veta hur hårt eller hur lätt du ska trampa, hur långt du har kvar i de här olika intervallerna. Så att, eh, Det är väldigt tydligt och bra när man ska köra de här workoutsen. Alltså det är svårt att göra fel. Det är egentligen bara starta, sätta igång och trampa och så är det bara att hoppas att den orkar trampa runt pedalerna under tiden som passet rullar på. Liksom. Den tredje varianten det är Group Rides. och Det är ju gruppcykling tillsammans där fokus ligger på att kanske hålla sig nära en, en gruppledare eller en ride-leader. Och Det finns mängder av sådana här turer som du kan hoppa på också. Och Du väljer fartgrupp efter hur många watt per kilo du klarar av att prestera. Och vi kommer komma tillbaka till det om en liten stund också. Det framgår utav eventen vilka syfte de här passen har. Man kanske kör tillsammans och rycker i backar eller så rullar man hela sträckan gemensamt. Och Du hittar de här Group ridesen under Event i companion appen där du även anmäler dig. Sen den fjärde varianten och det är ju meetups och cykling i Swift Är ju egentligen precis på samma sätt som i verkligheten. Det är ju lite roligare när man kan göra det här Tillsammans med ett gäng cykelpolare. Och via companion appen kan du enkelt träffa en eller flera swiftare. Klicka på events, sedan klickar du på ikonen med tre personer och sedan på Create Meetup. Där egentligen är det bara att följa på den här processen och det kommer komma ut lite mer information när du skapar en sån här meetup eller ett möte inom kort på min hemsida och så kommer snacka lite kort om det i nästa poddavsnitt. Den femte och sista varianten tror jag det, är, det är säkert går att kombinera en del av de här som man får ihop de sex och sju varianter men den femte stora är i alla fall race och gillar du att tävla ja, man, då finns du race varje dag dygnet runt. Det är bara att anmäla sig till ett race och så väljer du vilken fartgrupp eller klass på samma sätt som du gör när du anmäler dig till en group ride. Här kan du bli avhängd, så dra nytta av klungan eller och varför inte göra en utbrytning? Många av tävlingarna är, är dessutom serier. Sweden Swift Riders har egna tävlingar och flera serier. Och kolla gärna in deras Facebook-sida. För där rullar det Ja, egentligen året runt så, så rullar det massa grejer där. Jag tror de har en 20-25 pass i veckan som går under SZRs flagg. Eh, fantastiskt bra. Martin Björkvik med ett gäng där gör ett, ett riktigt stort jobb. Så där kan man också hänga med och köra mycket trevliga pass. Du ska även se till att skaffa ett konto och göra i ordning kopplingarna in mot Swift Power. För det är där innan alla resultatlistorna kommer upp. Och har du inte gjort den kopplingen så kommer du helt enkelt inte komma med i resultatet. När racet är slut så dyker det upp på den första resultatlistan som finns inne i Swift. Och den är ju preliminär. Det är ju inne på Swift Power. Där kommer de riktiga. De här som har varit i fel grupp till exempel. De är bortplockade. Eller eh, om det är så som Svekup till exempel. Där det bara är svenskar som ska vara med. Har det snikit in någon dansk eller en amerikanare in i det här. Ja då ska de inte finnas med i resultatlistan. De blir bortplockade inne på Swift Power. Så Swift Power, det ska du definitivt skaffa dig. Sen en annan bra tips till de här racerna. Se till att vara ordentligt uppvärmd. Ställ in cykeln i startfållan i tid. Och förbered dig på ett jäkla fullt ös när du väl kör igång. För när det räknar ner på 3, 2, 1, kör. Ja, då kan jag lova dig. Då kör du cykeln och stegrar därifrån. Det är fullt ös ett par minuter. Så här vill man inte komma från ett soffläge rakt in i ett race. Se till att vara uppvärmd helt enkelt. Ja, det finns ju även några saker sådär som man undrar över lite grann när man är, är ny på Swift. Och Mycket av Swift, eller allt egentligen på Swift baserar sig på Watt per kilo. Och Det här är baserat på din FTP och din vikt. Och Det anges i Watt per kilo. Alltså Antal Watt delat med din vikt. Och Det värdet är statiskt till du ökar eller sänker din FTP eller vikt. Det är också det värde som du använder om när du ska anmäla till olika event så att du hamnar i rätt grupp. Och ett tips är att göra ett FTP-test så fort som möjligt egentligen när du väl har börjat. Och när du cyklar in i Swift så ser du både din men du ser även andras watt per kilo på skärmen. Och Det som visas då är den effekt som du trycker på dina pedaler just nu fördelat på din vikt. När du eller någon annan i listan går över 8 watt per kilo så blir siffrorna orangea. Då vet du att de andra killarna och tjejerna där, de gasar på rejält. Och det är ju superbra att hålla ett extra öga på de här siffrorna. Framförallt under ett race så du inte missar när någon tänker spurta och göra en utbrytning. Så håll lite extra koll på dem. Ja, men vi ska gå in då på, på några grejer här nu närma oss, inte riktigt slutet, men nästan i alla fall. På att komma in på det här med FTP och FTP-test och så. Och FTP står för Functional Threshold Power. Och Det definieras som den högsta genomsnittliga effekten som du kan beräknas hålla under 60 minuter mätt i watt. Och det här är en av de vanligaste träningsmåtten som man använder inom cykling och används ofta av tränare som ett riktmärke för att bestämma olika träningszoner. Ja, hur gör man då ett sånt där FTP-test? Det, det är faktiskt inte så jättesvårt. Inne i Swift så finns det Tre varianter, vad vet i alla fall. Det finns en 8-minutare, en 20-minutare och så finns det en stegrande variant på den här ftp testen 20 och 8-minutarna, det innebär egentligen att du ska köra så hårt du bara orkar i 20 respektive 8 minuter. Medan den här ökande den läggs på ett motstånd varannan eller var tredje minut tills du inte orkar trampa längre. Då får du fram ditt FTP-värde. En sak som jag gillar, för jag, jag kör en egen variant och jag har testat det här med Dels när jag körde en lång backe nere på Gran Canaria Jag har testat att köra 20 minuter, jag har testat att köra 8 minuter Jag har testat att kört eh, den här stegrande varianten också Men det som jag känner mig mest bekväm med att utföra och ändå få ett liknande resultat Det är faktiskt att köra eh, i, i en backe nere på Swift och för min del så väljer jag att gå mot Epicom. Den hittar du bland annat på Watopia Big Loop. Det är upp mot Radartornet, den här jättebranta backen som är 17-18% på slutet för att nå Radartornet. Den backen gillar jag att köra. Och det jag gör då, då sätter jag min FTP till 100 watt bara. Sen startar jag den här banan. Värmer upp fram tills jag kommer fram till den här King of Mountain eller komstarten. starten eller så värmer jag upp innan Men Jag brukar värma upp dit bort Och för att ta mig upp på Epicom så tar det någonstans mellan 22-25 och 25 minuter ungefär Så det är perfekt att gasa Fullt ös egentligen eh, dit upp Och är det så att jag är klar innan, ja, men då vänder jag bara och cyklar ner Jag har gjort mina 20 minuter och jag är nöjd och jag är trött där Då vänder jag bara ner igen och cyklar tillbaka Och varvar ner lite grann. Och när passet är slut sen, ja, då kommer det fram en nytt ftp värde bara så den tycker jag det är det lättaste och det roligaste sättet att faktiskt eh, genomföra de här FTP-testerna. För det, alltså det är inte skitsköj annars att bara sitta och titta rätt in i ett kurs i väggen eller, eller någonting. Eller veta om att nu är det 20 minuter och så löser Swift så att jag håller så jämn fart som möjligt. Jag tycker det är lite skönare när det, när det är lite varierat. Så här, det det blir, går lite lättare, det går ner lite och så går det upp lite hårdare. Men att det blir ett, ett hårt snitt. Istället för att det är exakt samma vatt som ligger på hela tiden. Men det är lite smaksak det där. Det var gött med lite vätska i kroppen. Nu börjar vi faktiskt närma oss julen. Och vad passar inte bättre då än att faktiskt dela med mig av lite julklappstips. Och jag har fått in några förslag också på julklappar som jag tänkte jag skulle ta med mig in i det här segmentet nu i det här avsnittet. Det finns säkerligen både billigare och dyrare varianter Det finns av varierad kvalitet på det här och så vidare Bara för att jag har sagt ett märke här så innebär det inte att det är någon form av Enda lösning på det här julklappstipset där utan det är, man, det är ju bara att gå ut och köp det märket du vill Det är liksom lite skitsamma Här är det lite öppna tips och med mina tankar Och mina synpunkter på det hela helt enkelt Petra har skickat in ett förslag om styrlinda Ja, vem vill inte ha en ny styrlinda till våren? Något som det är lite gött och fräscht hålla i som inte är nersvettad eller nersäcklad eller lite sportryck och annat sånt där geggig meg på En ny styrlinda Min personliga favorit det är Lizard skins DSB 2,5 mm det spelar ingen roll om det regnar Du kan cykla med handskar eller utan handskar Suger du tag i den här styrlindan Det är bara Det är nästan som klister Fast den släpper lätt Men den är riktigt, riktigt fin Den kan vi tipsa om Och innan jag fortsätter prata om de andra grejerna Det kommer ju vara tipserna här nu som jag drar med mig Det kommer ligga länkar inne på På vad heter det Det här avsnittets eh blogginlägg inne på min hemsida så gå in på kennetvilsson.se och kolla under podd där inne hittar du dagens avsnitt och du hittar även alla julklappstipsen där men det var Peters förslag då på styrlinda en annan grej som jag tycker kan vara lite schysst det vore att ta fram en tavla i antingen i A4 eller 30x40 cm eller 50x70 Inne på Posterland så finns det ett gäng schyssta sådana här cykeltavlor. De kostar från 89 till 239 kronor utan ram. Ram kan man köpa det med, så knallar man iväg till Ikea och köper någon ram som man tycker passar bra hemma. En säkerhetsgrej som man borde ta med sig, som jag tycker är bra, som jag har haft några år nu, det är ju faktiskt Garmin Varias radar. Alltså få den här lilla baklampan med inbyggd radar ihopkopplad med din cykeldator. Funkar på Garmin naturligtvis men det funkar även om du har en, en wahoo dator Så piper det till i när det kommer någon bil bakom. Ute i vänster eller höger spalten lite hur du vill ha det. Jag har min ute på vänster. Där ser man bilarna när bilarna närmar sig så här. Och kommer bilarna väldigt fort. då blir det rött på den här annars är det orange. Och Jag har i alla fall sett att jag har haft en fyra, fem bilar i den här displayen när det har varit en kö bakom. Så den är riktigt, riktigt bra. Garmin Varia radar, den kostar ungefär 1800 spänn. Sen har vi Hans som har kommit in med ett jättebra förslag också. Det är på skoöverdrag och gripgrabs skoöverdrag. Nu för vintern så tipsas det här om knallgula och fodrade vinteröverdrag från GripGrab. De kostar runt en 500 spänn ungefär. Det finns motsvarande även som är lite mer lämpat för sommaren så som kostar 400 spänn ungefär. Det är ju jättebra. Alltså de här knallgula de syns ju superbra i trafiken också så att är ja, riktigt bra tips där Hasse. Sen kan det vara rätt med lite ormsalva också. Ormsalva Extreme till exempel. Den är varmgörande och är väldigt kraftfullt liniment. Perfekt för vårens turer eller om det regnar mycket ute. Det värmer och det låter vattnet rinna av. Den är jättejättebra. Sen får vi även passa på att tipsa här om ormsalvas eh, Rumpsalva, en chamois-kräm. <laughs> chamois den är ju perfekt. Lite, ja, lite rumpsalva eller rövsalva eller vad man nu vill kalla det för. Det är ju egentligen helt enkelt för att minska risken för skav. Dels när du cyklar, men du kan ju ha den även om du är ute och springer eller någonting så. Så den är också riktigt bra. Ormsalva Extreme kostar runt en 80 spänn ungefär. Rumpsalvan runt 140 pengar. Styrväska. Spektra har en styrväska på halv liter som är helt klockren bra att ha med sig ut på lite sköna kaffeturer Vi har varit ute ett par gånger här på våren med Nille och Per och Lennart och Reine och Hansson och ja, ett, ett, ett himla gött så sådär Packa med en sån här liten termos med två koppar ner med några bullar i den här Suveränt bra och sen kunna stanna till i någon liten en god solglänta där det är vindstilla så här på våren sen det är riktigt, riktigt bra. Så en, en styrväska, 90 spänn ish. En cykeldator. Om man känner att man, man är väl och vill bränna lite pengar på sig själv och kanske köpa en, en ny cykeldator. En Wahoo Element Rome Roam. en bra. Jag är, ju, jag är ju en Wahooligan så Jag gillar ju Wahoo-grejerna. Och just Element Rome eller Bolt. Jättefina cykeldatorer. Till ett jättebra pris också, 3000 spänn för en Element Rom. Den finns även i ett kit där du får med lite pulsband och sånt också för en, tror en 3500 spänn. Sen borde man ju faktiskt köpa sig lite julgodis från Umara. Ja men Umara de levererar ju, det är ju bars och det är gäll. och det är koffeintabletter och det är det ena med det andra. De har hur mycket grejer som helst för att du ska kunna fylla kroppen med energi så att du orkar av alla dina sådana här goa pass som du ska göra både nu i vinter men sen även när när du blir utsläppt på grönbete här bort i mars, april, februari eller vad det nu kan bli så umara är ju rätt käckt att gå in och kika till också sen måste jag ju bara tipsa om en en, en, en jättebra julklapp där där inte bara du får någonting utan där det faktiskt är någon mer som får någonting av detta. Jag vill tipsa dig om Stroke Rides webbshop. För alla produkter som du handlar där ur så skänks det en viss summa till hjärt och till strokeforskning. Det finns både cykelkläder men det finns ju även vanliga kläder i den här shoppen. Och vanliga kläder det är framförallt egentligen t-shirtar det finns svarta och röda vanliga t-shirtar Det finns svarta och röda mössor Du kan köpa vattenflaskor Nyckelband eller Lite enklare cykellampor så perfekt för att sätta på Citycykeln I alla fall så att du blir gör dig synlig Det är ingenting som du sticker ut i skogen med när det är kolsvart Det, det kan du bara fetglömma Men just de här Göra dig synlig inne i stan eller sätta på barnvagnen och så vidare Då är de klockrent bra Är det så att man inte vet vad man ska köpa? Köp ett presentkort I StrokeCrest webbshop så finns det presentkort från 50 spänn upp till 2, tre, fyra, fem tusen Det går ju kombinerade där så att du får ett, ett bra belopp Köp en sån Till någon som du faktiskt tycker om och bryr dig om lite extra Så kan de ju köpa någon valfri produkt där ur, eller hur? Åh oh, herre jösses just, just. Alltså nu har klockan baske mig gått iväg ganska ordentligt måste jag säga Det har blivit ett rejält långt avsnitt idag Det har varit jättemycket snack hur du faktiskt kommer igång med Swift Och övriga delar i den serien kommer vara lite kortare Eller i alla fall vad jag tror just nu Så är känslan att de kommer bli betydligt kortare Så vi får väl se lite hur det går med det Ja, jag tror seriöst att de kommer bli lite kortare i alla fall och jag tror det är en nytta för både för er och för mig att, att hålla det lite kortare. Ja, men nu är det strax dags för mig att stänga ner poddstudion för denna gången och som jag sa förra gången, jag längtar ju faktiskt redan till nästa avsnitt, redan nu. Och i nästa avsnitt då ska vi snacka lite kort om här hur du skapar möten inne på Swift, alltså så kallade meetups. Förhoppningsvis så kommer det även bli lite snack om Tour de France som 2022 startar i Köpenhamn. Och Jag känner mig faktiskt lite sugen på att sticka till Köpenhamn och, och vara med på starten av nästa års Tour de France. Är du sugen på att hänga med? Ja Skicka ett PM eller kommentera någonting under den här videon eller under de här inläggen så kan vi se om vi kan sy ihop någonting. Det kan vara så att det kommer ut lite mera vad ska man säga? En formell inbjudan till det här sen För det hade varit svinkul att kunna sticka dit ner Kollar och lyssnar du via Youtube får du inte glömma att gilla videon Prenumerera på kanalen och aktivera notiser så att du inte missar några kommande videos Lyssnar du via en podda får du inte glömma att följa programmet där och ge det gärna ett bra betyg Då tackar jag så mycket för idag Tack för att du har lyssnat och tills vi syns nästa gång Ha det så gött! då!